senaste från Aftonbladet TV lottade ut bil, fick ångra sig direkt sändning Agneta Sjödin, nej förlåt, han är helt perfekt, är han en robot? Petra Thorén och Anna Rydén sammanfattar skidsäsongen på 450 sekunder, kommunen har inte sandat, Birgitta tar sig fram på skridskor, Birgitta Björkman, 62, bor i Hökåsen i Västerås kommun. Enligt henne har kommunen varit minst sagt dåliga på att sanda gatorna i området. Skolelever har använt sig Putins valkampanjer. Rysslandkorrespondenten Maria Georgieva om valet här erövrar turkiska styrkor kurdiskt område tillsammans med allierade från Syrien tog Turkiet under söndagen kontroll över den kurdiska staden Afrin. Man väljer aldrig att bli utbytt. Jonas Gustafsson om sin tavla mot Djurgården Tellqvist har betytt mycket för mig. Djurgårdens målvaktshjälte Adam Reideborn efter 6-1 seger mot Linköping.